fart från början. Mycket folk på liv och rörelse. Ett harran. Här var nu Åsa. Ni ser en visse med Sarons ros och böljande och idlundare. Jag måste ju prata i rad. Men vi ska begrunda händelserna i lugn och ro. Nej, jag har inte varit och pratat. Välkomna till Trögfattarföreningens årsmöte. Det vore bra om direktören ringde till brandkåren. Om nu direktören anser det vara av nöden påkallat. Ja, människa, det är dit jag vill komma. Helgdagsklockor ring ut i vår dag.